käk här också. Ni har ju den andra barnen, ni vet det också va? Anledningen är den här goda. Så när man säljer till affär och så, till restaurang, eller framförallt till affärer, då måste du också ha en sån här etikett. Nu blev den inte riktigt rak, men all information finns där. Det förklarar för kunden vad informationen på ägget. På stämpeln alltså. Nu ska vi se. Så vad de här siffrorna betyder. Produktionsland och kod. Om det är frigående, inomhus, utomhus, burhöns eller vad det är. Så den måste sitta med på insidan här. På varje kartong. I alla fall är det så i Sverige. Jag vet inte hur det är i andra länder.
hemma. Ja, det måste ta och städa någon vacker dag här. Man hinner aldrig med det, tycker jag. Det är lite tråkigt. Men så är det, man skräpar ner och sen så får man ta en dag och städa upp och sen skräpar man ner igen. Det är liksom... Det viktiga är att de har mat och det funkar. Så får man ta allt det andra på sin fritid. Gård. Ja, de köper därifrån. Ja. Och sen så är det ju också, de säljer på Johan Hansson. Säljer också.
precis. Lennart är ute och kör, vet du. Lennart är ute och kör någonstans, tror jag. Nej, du får ropa på mig om du vill ner. Jag stänger. Okej. Ska vi se här. Ja. Jag är här under, Hannes. Under traktorn. M8. Det var M12. M10. M10. Ja, nej, nu ska vi se var axeln tog vägen då. Jaha, jobbar ni nu? Nej, vi ska köra ven. Ja, okej. Ja, men så är det. Då kör man allt man har. Hur kan den här lossna? Jag är här under, Hannes. Och jag skruvar åt en skruv här. Och hoppas på det bästa. Nu ska vi se. Den där var betydligt. Okej. Så vi ska snart testa, Hannes, och se om det där ljudet har försvunnit. Nu så sitter den här i alla fall. Ja, okej. Var det förhoppningsvis ordnat. Får vi se hur länge den sitter. Jag skulle ha kört med lite Loctite, men jag får väl hålla koll på den där så att den inte liksom gängar ur. Så, ska vi åka? Kom. Vi åker. Pudersnö. Okej. Dags att samla ägg.
Jag tänker inte skotta hela gården idag. Eller ikväll. Jag skottar bara upp gångar där jag går. Så, för det kommer snöa hela natten här. Så imorgon får vi städa upp. Och skyffla bort det som bör. Men det är väldigt lätt snö, det är skönt. Men det ska bli plusgrader sen. Nu. Så det här kommer ju bli blött och tungt. Och då är ju tumregeln att skyffla bort det när det är lätt. Innan det tinar och blir tungt. Och, men jag vill ju sova lite också, så jag kan inte hålla på hela natten. Men ja, vi tar lite här och där. Där jag brukar gå som mest, så jag inte trampar ner det och det blir isgångar. Så ja, vi tar några drag här innan kvällning.